Hej och varmt välkommen in i Nacka lokalhistoriska arkiv som ligger i Dieselverkstaden i Sickla. Det är Kulturhuset Dieselverkstaden som driver den här verksamheten på uppdrag av Nacka kommun. Jag heter Jenny Frisell. Jag är projektledare här på Kulturhuset och ansvarar också för det kulturhistoriska uppdraget. Arkivet ligger i en historisk industrimiljö där företaget Atlas Diesel tillverkade dieselmotorer fram till 1951. I vårt arkiv finns ungefär 60 000 bilder från Nackas historia och mängder av dokument att utforska. Pressklipp, gårds och personhandlingar, filmer och ritningar. Så genom arkivet har du som nackabo en möjlighet att upptäcka Nackas historia. Arkivet startades på initiativ av Nackabon Erik Eriksson. Han var fotograf och samlade in mängder av bilder från Nackabor som blev grunden till den här stora bildsamlingen som finns i arkivet idag. Erik var också aktiv i Nacka hembygdsförening och var med och startade Nacka hembygdsmuseum som ligger i Nyckelviken. Dessutom så skapade han Nacka kommuns symbol i form av en vapensköld med ett kvarnhjul. Som jag tidigare nämnde så finns det en mängd av bilder i arkivet. Här kommer några exempel. På den här bilden ser du en korgmakare som är ute på en försäljningsrunda med alla sina korgar. Han är i området Skuru. Fotot är från 1955 och fotografen är okänd. Det finns många elevfoton i arkivets bildsamling. Det äldsta klassfotot i samlingen är från 1894. Det är småskollärarinnan Vera algren med en småskoleklass utanför Vilans folkskola i området Danviken. Flickan som ni ser till vänster om henne är Alma Söderling. På samma rad, till vänster om flickan med en spetskrage, sitter Tora Dal med kappa och hårband. Hon blev, som ni säkert känner till, så småningom en känd författare. Nästa bild är också från 1890-talet och visar Övre kvarn på Nackagård. Byggnaderna är rivna idag och i huset med brutet tak till höger i bild bodde kyrkvaktmästaren. Tyvärr vet vi inte vem mannen på bilden är men hans klädsel avslöjar att han nog arbetar vid kvarnen. Kanske är han kvarnmästare. Det finns många bilder i arkivet med anknytning till Finnboda varv Åren 1892 till 1907 byggde man bland annat fem pansarbåtar för kungliga flottan på varvet. Sjösättningen av båtarna var populär och bilden visar den dramatiska sjösättningen av pansarbåten Tule 1893. Då brast isen och flera åskådare hamnade i vattnet. Antalet anställda på varvet ökade kraftigt i slutet av 1800-talet. Från 29 anställda 1878 till ungefär 700 vid decenniets slut. Behovet av en så stor arbetsstyrka berodde på att nästan allt arbete utfördes för hand. Fartygsplåtarna nitades fast vid spanten, som man kan kalla för fartygets reben, och formade fartygets skrov. En så kallad nagelöpa, en pojke i 10-12-årsåldern, försåg nitarna med nitnaglar den metalldel som sedan fästes i det förborrade hålet. Ett tufft jobb då det kunde gå åt ungefär en till två miljoner nitar för att foga samman ett större fartyg. Bland de stående i den nedersta raden, längst till höger, står Englund. Han var förman för Maskinverkstan och till vänster om honom, Benander, förman på Plåtslageriverkstan. Fotot är från 1895 och kommer från Centrum för näringslivshistoria. Allt material i form av bilder, dokument och handlingar är noga uppsorterade i arkivet och ligger i särskilda kartonger. Det finns många handlingar och dokument att ta del av i arkivet. Bland annat så finns hela Erstaviks arkiv tillgängligt. Erstaviks arkiv överlämnades till Nacka lokalhistoriska arkiv 1985 och innehåller framförallt handlingar gällande de två fideikommissen i Nacka och Stockholm som innefattar personhandlingar om släkten av Petersen, till exempel korrespondans, gårdshandlingar och handlingar rörande statsegendomen. Fisksätra lokalhistoriska arkiv inryms också som en separat del i arkivet där eldsjälen Barbro Bolonassos, som tyvärr gick bort för några år sedan, såg till att alla handlingar hamnade här i Sickla. Om du har föreningsmaterial eller annat material som bilder och dokument som du vill lämna in till arkivet, så är du välkommen att kontakta oss. Då gör vår arkivarie en bedömning om materialet är intressant att införliva i arkivet. Allt material i exempelvis en förening går inte att arkivera, så normalt sållar man i det material som kommer in. Exempelvis så arkiveras inte verifikationer. Just nu har Nacka lokalhistoriska arkiv stängt för besökare på grund av det svåra pandemiläget. Men vi hoppas att vi kommer få öppna igen under våren. Håll utkik på dieselverkstan.se för mer information. Till dess är ni välkomna att höra av er till oss per telefon. 08-718 9078 eller via mejl lokalhistoriska Om du är intresserad av lokalhistoriska bilder från Nacka så är ett tips att följa Nacka lokalhistoriska på Facebook eller Instagram. Du kan också titta på bilder i det digitala arkivet på nacka.se. I Dieselverkstans informationsdisk finns också många historiska böcker om Nacka att köpa till exempel Lilla Nackaboken av Jonathan Lindström eller Kvarnhjul och fabriksskorstenar av Gunnar Silén. Tack för att du har tittat! Hör gärna av dig till oss på arkivet om du har några frågor. Hoppas att vi ses och hörs!